Okej, det är viktigt. Det var sjukt! Jag vet inte. Här. Så är det nu. Nu kommer jag en kapp dig, Fredrik. Så, nu ska du dricka en kapp dig. Du måste dricka fort också, så att vi kommer ikapp dig. Det här. Vad händer nu då? Ja, han kan hämta arsenalet. Hoppa! Tack, Fredrik! Jag har också! Nej, jag kan inte klappa den här stycket! Ja, just det. Ska vi hålla på honom? Nej, vad fan! Jo, för de fastnade i. Nej, det var inte jag igen. Jag var i slaget, jag var i lönsamt. Vad fan, vad mycket bollar jag har. Nej, det var ju inte. Men alla måste gå in i slaget. Nej! Vad fan! Ja, det var ju måste. Nej, det var ju inte. Fast de måste gå in. Åh, jag såg! Nej, men den åker rakt, kolla! Ja, det hjälper inte mig, vet du.
Ja, det var ju, måste vara i. Ja, ja, men sådana måste vara i, alltså solen går i med den här bollen. Nej, så. Man måste hinna ta den om morgonen. Ja, okay. Det kan inte vara till längre, så det är. Va? Anton, det är du. Nej.
Vem skapar du? Oj, nej! Nej! Det är jag som skapar det. Fick jag mos över hela jävla ansiktet? Ta en tugga nu, Sper. Ta en tugga. Vart fick jag mos? På bordet bara. Nice. Utav Junior. Jävla mongo.